I den här inspelningen ska vi prata lite om krav. Och informationen är framförallt hämtad från en bok som heter Software Engineering av Ian Somerville. Och det är den tionde upplagan av den här boken som den mesta av informationen kommer ifrån här. Vad är då krav? Jo, krav beskriver ett systems eller en produkts och ett projekts syfte, mål, funktioner, egenskaper och begränsningar. Jag kommer nog använda system och produkt lite blandat i den här presentationen, och det som avses är framförallt då ett mjukvarusystem där huvuddel av egenskaperna kommer från en mjukvara kanske. Krav kan man då använda för att kommunicera, planera, marknadsföra och upprätta kontrakt i vissa fall. Det vill säga en beställare beställer någonting. Vi upprättar ett antal krav och som en utvecklande organisation då ska få uppfylla. Vi använder också då för att kommunicera, kanske mellan utvecklare och slutanvändare. Vad vill slutanvändaren uppnå? Så att en programmerare då kan sätta sig ner och implementera de här funktionerna sedan i produkten. Vi använder krav för att planera våra projekt. Vilka funktioner ska vi arbeta med idag till exempel, eller den här månaden, eller det här halvåret. Vi ska börja med några exempel. Exempel på krav då som man skulle kunna sätta på i ett projekt kanske skulle kunna låta något så här. Och nu säger jag inte då att de här kraven är särskilt bra, men vi ska titta närmare på dem under den här presentationen. Så, vi skulle kunna ha ett krav som låter så här. De 10 mest köpta produkterna de senaste 30 dagarna ska visas på första sidan. Kunder ska köpa 10% fler produkter 6 månader efter införande. Kunden kan snabbt och enkelt hitta de produkter som önskas. Returärenden ger dåliga recensioner av vår webbshop. Tittar vi lite närmare på det här första kravet då. De 10 mest köpta produkterna de senaste 30 dagarna ska visas på första sidan. Så beskriver det ju på något vis någonting som en slutanvändare kan se, eller en funktion som finns i systemet som är till nytta för slutanvändaren. Jag tycker nog att det är relativt väldefinierat. Kanske till och med lite överdefinierat här med de här 10 och 30. Man kan ju undra lite varför är just de valda. Varför inte 14 dagar eller 60 dagar? Men som utvecklare så tror jag att det här skulle gå ganska... ett ganska vettigt krav, att man kan nog tänka sig att implementera det här och bestämma hur viktigt det är. Och på något vis så går det ändå att tänka sig hur man ska testa det här kravet. Så spontant så är det ett ganska vettigt krav, tycker jag i alla fall. Vi vet ingenting om hur det här ska se ut dock. Ska det vara en tabell eller en lista? Ska vi ha bilder med på de här grejerna? Var på den här första sidan ska det visas? Ska det vara allra överst eller någonstans i mitten? Eller sådana där frågor vet vi inte så mycket om just nu. Kanske vill vi lägga de här 10-30 dagarna i någon typ av konfiguration istället, så att man kan enkelt ändra på det här om det visar sig att det, nej men 30 dagar, det var nog inte optimalt på något vis. Och vi vet inte riktigt varför vi vill göra det här egentligen. Vad är det som ska uppnås egentligen med hjälp av den här funktionaliteten som vi vill ha här? Så även om vi har då ett ganska väldefinierat krav så får vi som utvecklare en massa frågor. Ibland så måste vi då gå tillbaka till en kund eller slutanvändare och reda ut hur de vill att det här ska fungera egentligen. Men spontant ett ganska väldefinierat krav tycker jag. Nästa krav lyder då så här. Kunder ska köpa 10% fler produkter 6 månader efter införande. Här har vi då någon typ av mått på hur bra hela projektet har gått här egentligen. På något vis efter vi är färdiga, efter det här är klart och infört, så ska vi ha en högre omsättning av produkter på något vis. Vi ska sälja mer i vår webbshop. Det är på något vis en övergripande mål för vårt projekt. För att ha en webbshop vill man ju göra förändringar som gör att man säljer mer produkter helt enkelt. Det är ändå relativt väldefinierat, även om det ligger på en väldigt, väldigt hög nivå här känns det som. Det är inte så att man som programmerare skulle kunna sätta sig att ja, nu implementerar jag funktionen köp fler 10% fler produkter direkt. Utan det här är någonting som då kanske behöver delas upp i fler lite mer konkreta krav så att vi kan uppnå det här högre målet.
Man skulle ju då kunna tänka sig att det här kravet vi tittade på innan, de här att visa de 10 mest köpta produkterna de senaste 30 dagarna, är en del som ska hjälpa till att uppnå det här lite högre målet av att köpa fler produkter. Nästa krav. Kunden kan snabbt och enkelt hitta de produkter som önskas. På något vis så beskriver det här också då någonting som en slutanvändare har nytta av. Vem vill inte ha en snabb och enkel upplevelse i en webbshop? Dock så låter det här ju lite mer kanske då som en marknadsföring eller försäljningspunkt att använder du vårt e-handelssystem så kan din kund snabbt och enkelt hitta produkterna som den önskar köpa. På det viset är det ju väldigt odefinierat. Vad menar vi med snabbt? Vad menar vi med enkelt egentligen? Vad menar vi med önskas? Hur ska vi kunna veta vilka produkter en kund faktiskt önskar köpa? Går det här att uppfylla överhuvudtaget? Är det realistiskt att göra det här? Kan det här vara så att det här kravet eller målet på något vis motsäger det här kravet på en ökad omsättning, att sälja fler produkter? Om en kund snabbt och enkelt hittar produkterna den önskar köpa, då kanske man inte kan sälja fler produkter, utan då köper bara användarna exakt det de vill ha och inget mer. Och det kanske inte är bra. Det här är också då någonting som absolut behöver delas upp i fler konkreta krav. Vi måste veta hur kan vi lova att det är snabbt? Hur kan vi lova att det är enkelt? Hur ska vi uppfylla det här med att man faktiskt kan hitta de produkter som man önskar köpa på ett smidigt vis? Nästa krav. Returärenden ger dåliga recensioner av vår webbshop. Det här beskriver vi kanske då mer ett problem som en verksamhet har, att vi får vår process eller hur vi hanterar returer utav produkter gör att vi får ganska mycket dåliga recensioner, vilket gör att vi får en lägre försäljning. Så kan vi åtgärda då den här delen så kanske vi kan öka vår försäljning och få mindre dåliga recensioner helt enkelt. På något vis så kanske det är det här som motiverar då ett projekt på en hög nivå, en jättehög nivå. Det här är liksom grundproblemet som vi ska försöka lösa. Troligen så involverar i alla fall då det här problemet en ganska stor del av e-handelsverksamheten och kanske ligger inte ens problemet hos företaget i sig, utan det kanske är någon extern partner som tar lång tid på sig att ge svar etc. Och då kanske man ska på något vis fundera på, är det ett system här överhuvudtaget som är lösningen? Vi har ju då olika nivåer av krav som vi har sett. På en väldigt hög nivå så pratar man kanske mer om ett syfte, ett problem eller en affärsmöjlighet. På något sätt så vill man ha en motivation för att införa ett system. Vilket är problemet som ska lösas här? Vilka är slutanvändarna? Vilka är det som här påverkar det här systemet eller påverkas av det här systemet? Vilka lösningar skulle man kunna tänka sig? Är det ett IT-system som är lösningen överhuvudtaget? Finns det liknande system? Finns det konkurrenter? Det är saker man vill ha reda på den här väldigt höga nivån. Lite längre ner så har vi de här målen med projektet. Vi har på något vis bestämt oss för att ja, men vi ska köra ett mjukvaruprojekt kring det här. Vi ska bygga ett system. Vilka är då de lite mer konkreta målen? Vad definierar ett lyckat projekt egentligen? Ytterligare lite längre ner så hittar vi då kanske de här lite mer unika försäljningspunkterna, USP:na för projektet. Vad är det egentligen användaren får ut av det här systemet på en ganska hög nivå? Man kan kalla de här för features eller user requirements, där man tänker systemet mer som en svart låda och användarna, slutanvändaren, får ut någon typ av nytta av att använda systemet. I botten på den här hierarkin så finns kanske då ännu mer väldefinierade funktioner, så kallade system requirements, lite mer lågnivåkrav som vi som utvecklare då kan planera, testa, implementera och på något vis arbeta med. Så som sagt, vi har en hierarki utav krav för att gå från en låg nivå och komma uppåt i hierarkin så kan man ställa frågan varför. Då har vi det här första kravet om att vi ska visa de här
populära produkterna på första sidan. Så ja, men varför vill vi göra det? Jo, för att vi vill öka försäljningen med 10%. Genom att ställa frågan varför kan vi komma uppåt i hierarkin? Har vi ett krav på en hög nivå så kan vi ställa frågan hur. Hur ska vi uppnå en ökad försäljning egentligen? Jo, vi kan ju till exempel visa de populära produkterna på första sidan. Så att ställa frågan varför, om man har ett lågnivåkrav, kan vi komma fram till motivationen till ett krav. Ställer vi frågan hur så kan vi borra oss ner i de mer konkreta funktionerna som ska faktiskt ska finnas. Hur ska vi uppnå det här? Jo, vi ska lägga till den här funktionen. Det ska fungera på det här sättet. Lite fler exempel. I en varas pris ska 25% moms ingå. Systemet ska köras på en enkortsdator av typen X. Systemet ska implementeras i Python. Systemet ska vara användarvänligt, säkert och snabbt. Det här med 25% moms är ju på något vis en lag som finns i de flesta länder, kan man väl säga. Man kan ju fråga sig då, är inte det här självklart? Jo, vi ser det nog som ganska självklart att det finns moms på saker som ska säljas i Sverige då i alla fall. Och det är ju för att vi känner till hur det fungerar. Och det blir ju enkelt i de fallen där man faktiskt känner till de lagar och regler på något vis som ingår i det här problemområdet som vi bygger vårt system inom. Men det finns ju ganska många problemområden som vi som utvecklare har antagligen ganska lite kännedom om egentligen. Så det finns ju en massa lagar och regler och standarder inom olika specialområden som vi på något vis måste känna till eller förstå att de finns och kunna inhämta krav då ifrån. I det här sammanhanget så måste man ju ändå nämna GDPR. Så det gäller att känna till de här reglerna, standarderna inom det problemområde som man ska bygga sitt system inom. Systemet ska implementeras i Python. Det här är ju på något vis en begränsning i hur vi som utvecklare kan arbeta, hur vi kan göra implementationen då i det här fallet. Förhoppningsvis så påverkar det inte systemets funktionalitet egentligen alls. Vi skulle kunna säkert implementera de här funktionerna vi ska ha i en massa olika programmeringsspråk. Av någon anledning så finns ju då kravet på att vi ska använda Python. Så det påverkar nog inte funktionerna i systemet, men det kan ju ganska drastiskt påverka tiden och budgeten och vilka möjliga teknikval vi har faktiskt i vårt projekt. Är vi väldigt duktiga på Python så är det ju bra för oss. Är vi inte så duktiga på Python så kanske både tid och budget kommer behöva ökas, så att säga. Kanske finns det väldigt bra ramverk eller bibliotek i Python för det här problemområdet som vi ska jobba med. Kanske finns det inte det. Det är också saker då som vi på något vis begränsar oss till om vi nu inför det här kravet att det måste vara Python vi använder. Man kan ju fråga sig då, vem är det som kräver det här egentligen? Varför har vi den här begränsningen? Men det kan ju vara så att till exempel vår kund vill att det ska implementeras i Python, för de som ska ta över det här systemet, de är vana vid Python och då vill de kunna underhålla det här på ett enkelt vis. Systemet ska vara användarvänligt, säkert och snabbt. Vem vill inte ha dessa, kan man ju fråga sig. Vem vill inte ha ett användarvänligt, säkert och snabbt system? Det här är typiskt någonting då som pratar om en kvalitet i ett system snarare än funktion. Det är klart att vi vill att alla funktioner ska vara användarvänliga och snabba och säkra också. Sådana här krav är någonting som ofta påverkar systemet som helhet. Antingen så är banksystemet säkert eller så är det inte det. Man vill inte gärna använda, ja men det är säkert lite då och då, eller den här funktionen är väldigt säker men de här andra, de är inte så säkra. Det här är någonting som vi inte bara kan acceptera rätt upp och ner, utan det här måste vi dela upp och definiera. Ibland kan man dela upp sådana här kvalitetskrav i mer funktionella delar. För att kunna få ett säkert system, ja, men då måste vi på något vis ha en inloggning på något sätt. Så ett
den här säkerhetskvaliteten kan ju då på något vis medföra att vi får fler funktioner i systemet. Kanske kan man, om man har lite tur, knyta en specifik funktion till en specifik kvalitet då, att ja, men det kanske är sökningen som ska vara snabb. Den ska ta maximalt en sekund. Tar det 10 sekunder att logga in så gör inte det så mycket, för det är bara någonting man gör en gång. Det kan vi acceptera för att det ska vara säkert kanske. Generellt kan man säga att sådana här kvalitetskrav är ganska svåra att testa. Man kan tänka sig, hur ska vi testa användarvänlighet? Ja, kanske måste vi samla ett antal användare och låta dem göra vissa saker i systemet och mäta hur lång tid en sak tar till exempel. Det säger sig ju lite självt att det är ganska resurskrävande att göra den typen av testning. Säkerhetstestning är också svårt på något vis. Ibland är de också lite motsägelsefulla. Generellt sett så kan man väl tycka att säkerhet och prestanda kanske inte går hand i hand alltid, utan har man till exempel en väldigt krypterad databas så tar det kanske längre tid helt enkelt att få fram datan ur den. För man måste avkryptera de här sakerna så att man kan visa dem för slutanvändaren på något vis. Och då tar det längre tid. Det blir inte samma prestanda helt enkelt. Man kan tänka sig säkerhet och användarvänlighet. Och kanske inte heller alltid hand i hand. Det tar tid att logga in till exempel. Att logga in är inte en funktion som jag som användare egentligen skulle vilja ha. Men jag accepterar den för att det ska vara säkert det här systemet. Den här typen av krav begränsar ofta då vilka tekniker och lösningar vi faktiskt kan implementera. Ska vi ha ett väldigt säkert system, ja, då kanske vi inte får köra det i ett moln till exempel, utan då måste vi ha det i kundens lokaler på något vis. Systemet ska köras på en enkortsdator av typen X. Det här är ju på något vis ett krav som beskriver i vilken miljö som systemet ska fungera i. Så vi ska köra det här, vår applikation, på den här enkortsdatorn, och den har ju då i sig vissa begränsningar. Den kanske har lite minne, den kanske är långsam. Vi kanske inte kan köra Python på den. Så det påverkar ju helt klart många av de här kvaliteterna som vi har att ta hänsyn till också. Ja, till exempel då prestanda, storlek på applikationen vi kan göra, vilken programmeringsspråk vi faktiskt kan använda oss av och så vidare och så vidare. De här kraven som vi har pratat om, sett exempel på här nu, brukar man grovt kalla icke-funktionella krav. Där finns ett antal då som har med själva produkten att göra, så kallade kvalitetskrav. Vi har den här användarvänligheten, vi har prestanda på olika sätt, hur stort, hur snabbt, hur ofta, hur mycket. Har kraven kring säkerhet och robusthet. Hur ofta får systemet gå ner? Hur mycket fel får systemet göra? Hur ska vi kunna återhämta oss från eventuella problem? Vi har olika typer av organisationskrav. Där kanske då vår kundorganisation ställer krav på vilken plattform som det här ska köras på. Vilken miljö ska systemet exekvera i. Vi har olika typer av projektkrav, det vill säga där vi själva, vår egen organisation, kanske ställer krav på hur vi faktiskt ska arbeta. Kanske finns det standarder som säger att man måste ta fram en kravspecifikation. Kravspecifikationen måste se ut på det här viset. Det kanske finns standarder kring man måste testa på vissa olika sätt. Saker som vi som projekt då måste förhålla oss till i vårt arbetssätt mer. Det finns externa krav, lagar, standarder och regler som vi måste förhålla oss till. Och det finns även då faktiskt etiska krav. Etiska krav säkerställer att systemet kan accepteras av slutanvändare och allmänheten. Och på något vis så är det ju man själv som utvecklare som till syvende och sist sitter där och faktiskt är den som implementerar eller lägger in en viss funktionalitet i ett system. Och man har faktiskt då ett ansvar för att det man lägger in
på något vis är etiskt försvarbart. Och för att belysa det här så ska jag ge några exempel på olika typer av, ska vi säga, etiska dilemman som man kan stå inför som utvecklare. Tagna från verkligheten då faktiskt. Så, första exemplet här är: skulle du lägga in funktionalitet som medför ekonomiska fördelar för mer köpstarka kunder på bekostnad av mindre köpstarka kunder? Och det här exemplet är då taget från ICA Stammis bonussystemet som ICA ville förändra så att bonuspoäng under 2000 på något vis försvann i slutet på varje månad. Så handlade man inte tillräckligt mycket så fick man ingen bonus alls. Handlade man jättemycket så fick man faktiskt mer bonus. På något vis kan ju det motiveras genom att de som handlar mycket, det är våra bästa kunder och de vill vi belöna lite mer. Det här blev ju ingen större hit för ICA. Och det här beslutet var ju någonting som de fick på något vis en kundstorm kring, att det var ju ingen i av allmänheten, av någon egentligen, som ville ha det på det här viset. Och man skulle vilja undra lite om de överhuvudtaget tänkte på att hur kommer faktiskt folk reagera på det här, den här förändringen av vårt bonussystem. Tänkte utvecklarna någonting kring att det här kommer ju inte bli så rättvist? Eller gjorde man egentligen bara då som man blev tillsagt? Jag tror att hade man funderat kring etiken här så kanske man hade kunnat undvika den här ganska dåliga PR-floppen och faktiskt sluppit göra om det här bonussystemet också. Vilket säkerligen inte var enkelt eller heller billigt, utan man förlorade nog ganska mycket på det här. Är min gissning. Givetvis inte något lagligt problem här egentligen. ICA gör ju såklart som de vill. Men ja, man vill ju gärna att förändringarna man gör uppfattas som bra. Och speciellt om man är ett sånt här stort företag som ICA, som det påverkar ganska många människor och många har en uppfattning kring detta. Nästa dilemma: skulle du lägga till funktionalitet som riskerar att förstärka ett beteende hos slutanvändare som kan vara problematiskt för individen? Det som avses här är ju då till exempel sådana här snabba feedback-loopar som på något vis man vet har en tendens att trigga folk att till exempel spela mer, spendera mer tid på sociala medier till exempel, spendera mer tid på YouTube. Som man kanske faktiskt inte egentligen vill göra. Det finns ju ändå en risk att man spenderar alldeles för mycket tid. Och som egentligen inte ger särskilt mycket till individens välbefinnande. Tar man det här med spel för pengar så finns ju en stor problematik kring att många spelar alldeles för mycket. Så är det då vettigt som utvecklar att lägga till funktionalitet som man vet på något vis riskerar att förstärka ett beteende som kan bli problematiskt för en individ? Vad har man för ansvar där? Nästa dilemma att fundera kring: skulle du medvetet lägga till funktionalitet med dålig prestanda som gör gamla enheter värdelösa? Ja, vi vill ju gärna sälja prylar. Och det är väl ett bra sätt att få folk att köpa en ny pryl, att man slänger ut en uppdatering som gör att de lite äldre prylarna faktiskt blir väldigt mycket sämre, så att man blir ännu mer sugen på att köpa en ny pryl. Det här är väl kanske då någonting som kallas för planned obsolescence, det vill säga man planerar på något vis att den här prylen faktiskt ska slängas ganska snart. Den ska liksom inte hålla, den ska vara svår att laga. Mjukvaran ska göra att den blir, känns långsam och seg. Kanske ska sluta stödja mjukvaran helt enkelt, så att man står där med någon gammalt osäkert operativsystem som gör att man kan inte få någon hjälp om det skulle hända någonting. Vilket gör då att man vill helt enkelt köpa en ny pryl. Köpa nya prylar är ju kanske bra för oss som företag, men det kanske inte är bra för
miljön och samhället i stort att man köper och slänger massa saker som egentligen kanske skulle fungera alldeles utmärkt om man då gjorde mjukvaran bättre med bättre prestanda till exempel. Sista exemplet. Skulle du lägga till funktionalitet som påverkar systemets prestanda i en testsituation som inte återspeglar verkligheten? Det här är ju då det här exemplet med Volkswagen som hade speciell funktionalitet i sina motorer. De drog ner prestandan på motorerna så att utsläppen verkade vara mycket bättre än de egentligen var i verkligheten då. Så på något vis så detekterade bilen att nu är jag inne i ett testlabb och nu ska jag dra ner på motoreffekten så att utsläppen blir mindre så att våra bilar verkar vara mer miljövänliga än vad de faktiskt är. Och här har vi då kanske ett ganska tydligt exempel på faktiskt fusk. Och här blev ju då också ett lagligt ärende i flera länder och inte kanske någonting som man bör som utvecklare gå med på att göra. Men som sagt, det är lätt att säga så här när man sitter bredvid utvecklarna. Dels kanske inte tänkte så mycket kring etiken här överhuvudtaget. Kanske tänkte man att ja, men våra bilar måste prestera bra i de här testerna, annars så kommer våra fabriker att behöva läggas ner och tusentals människor blir arbetslösa och det är ju heller också inte någonting som är kanske sådär vidare bra. Men här tycker jag nog i alla fall att här har man på något vis gått över en gräns helt klart vad som är lagligt och inte lagligt. Om de andra är på något vis lite mer flytande så är nog den här sista faktiskt någonting som går över en gräns kring vad som är lagligt och inte. Så. För att guida oss lite grann så finns det då ett antal hederskodexar eller code of ethics på engelska. Som man som ingenjör och utvecklare har att förhålla sig till. Och det här är exemplet är då taget från Sveriges Ingenjörer. Där man kan läsa mer om deras hederskodex om man är intresserad. Och de fokuserar ju då på att en ingenjör är en bärare och förvaltare av ett samhällets tekniska kunskap. Och det ger ett särskilt ansvar att verka för att teknik ska användas för samhällets och mänsklighetens bästa. Första punkten där är faktiskt att en ingenjör ska ta ett personligt ansvar för att teknik ska gagna människa, miljö och samhälle. Det är ju någonting att faktiskt fundera kring när man bygger system och när man inför olika typer av krav. Att är det här någonting som på något vis går hand i hand med den här hederskodexen eller är det verkligen någonting som är problematiskt rent etiskt? Det finns många sådana här hederskodexar. Association for Computing Machinery har en och IEEE har en. Så där kan man titta lite närmare på dem. Och det tycker jag absolut att man ska göra. För till syvende och sist så är det utvecklaren, ingenjören som faktiskt bygger in den här funktionaliteten i ett system. Och det gäller ju att försöka tänka lite på hur det här faktiskt då kan påverka samhället och människor och kanske också miljö. Det är på något vis den sista punkten, den sista gränsen på något vis innan en funktionalitet kommer in i ett system. Sammanfattningsvis så har vi sett att krav har lite olika nivå. Vi har sett att olika roller i ett projekt har olika behov av krav. Marknadsföring har kanske ett behov av krav som är lite mer säljande. Vad är det som gör det här projektet eller systemet eller produkten unikt på marknaden? Slutanvändarna vill se att deras behov och mål kan bli uppfyllda. Vi som utvecklare vill kunna ha krav som vi känner att vi kan testa och implementera och planera. Vi har sett att det finns olika typer av krav. Vi har de här mer funktionella kraven som beskriver någon typ av funktionalitet som ska finnas. Vi har kvalitetskraven som beskriver olika typer av kvaliteter som vi vill att vår produkt ska ha.
Vi kan ha krav på vår miljön som systemet ska exekveras i, krav på projektet i sig, att vi måste skriva en kravspecifikation på ett visst sätt, eller vi måste utföra testning eller implementation på ett visst sätt med olika begränsningar. Vi har våra etiska krav att ta ställning till. De här icke-funktionella kraven kräver ofta särskild omsorg, där vi kan inte bara säga att systemet ska vara användarvänligt och snabbt, utan vi måste på något vis definiera det här. Vi har sett att krav kan vara motsägelsefulla. Kanske motsäger det här snabbt och smidigt kunna hitta sina produkter, kravet på att sälja mer. Hur ska vi hantera detta? Vi har sett att krav påverkar varandra. Ska någonting implementeras på en viss plattform? Kanske vi inte kan ha ett visst programmeringsspråk. Vi vill gärna att krav ska vara kopplat till testning så att vi kan testa att de här kraven faktiskt är uppfyllda.